Det var bossen som decided that we are going to take a day off. Du ska inte landa kanon. Det bästa av allt är så här, det är så jävla no stress. Vi har en garage då. Mellan åkdagarna, det är det som är klockrent. Känna lugnet, ha kul i garaget. Känna oss lite grabbiga. Lite Japan-style. Det är jävligt skönt att vara här en lång tid. Ja, det känns jävligt tryggt här. De har en jävla truck i Japan. This is Japan style. Helt sjukt!